Välkommen tillbaks till del 2 av 5. Matte direkt upplaga 3, årskurs 9, kapitel 2, geometri, röd kurs, uppgift 11-19. Och de löser man alla med Pythagoras sats. En rektangel har sidan, en sida som är 6,2 cm och en diagonal som är 12,5 cm. Beräkna omkretsen av rektangeln. När ni får sådana här problemuppgifter så är min rekommendation rita. Då är det mycket lättare att förstå vad man gör. Så jag börjar med att rita en rektangel. Och vad vet vi om den? Och vad är det vi ska lösa? Jo, vi vet att en sida är 6,2 cm. Och så vet vi diagonalen i rektangeln. Den är 12,5 cm. Och vi ska beräkna omkrets av rektangeln. Rektangens omkrets. Och då måste man ha långsidan också här. Och den kan vi få fram med hjälp av Pythagoras sats som säger att det blir en rättvinklig triangel här. Kvadraten av den ena kateten 6,2 i kvadrat plus kvadraten av den andra kateten är lika med kvadraten av hypotenusan. Det är viktigt att vi räknar kvadrater och inte bara sidorna, utan det är kvadrater man ska addera här. Jag behöver nog miniräknarna för den här uppgiften. Vi ska ställa upp den enligt Pythagoras då, så då har vi x i kvadrat plus 6,2 i kvadrat plus 12, är lika med den största kvadraten som är hypotenusens kvadrat. Och det där blir 6,2 i kvadrat är 38,44. 12,5 i kvadrat är 156,25. Och så några x2 i kvadrat. Då subtraherar jag 38,44 på båda sidor. Och då får jag att x kvadrat är lika med 117,81. Kan man ju fundera på hur många decimaler man ska ha. Och medan jag räknar så behåller jag mina decimaler. Men sen på slutet så funkar det med en decimal. Eftersom uppgiften har en decimal i det som står i uppgiften. Okej, om x i kvadrat är 117,81. Då är x lika med roten ur 117. 81. Ungefär 10,85. Och det betyder ju att den här sidan då är 10,85. Så omkretsen är 6,2 plus 6,2 i den här sidan. Eller 6,2 gånger 2. Men jag skriver plus för att ni inte ska blanda ihop omkrets och area. Och så adderar jag det med 10. Då kör vi en decimal 9 plus 10,9. Och det är lika med, får jag skriva mitt svar någonstans. 10,9 plus 10,9 plus 6,2 plus 6,2. 34. Här uppe skriver jag svaret.
34,2 centimeter. Och vad har de skrivit i facit? 34 centimeter skriver de. Ja, okej. Vi nöjer oss med det. En liksidig triangel är sidorna 6 centimeter. Beräkna höjden i triangeln. Svara exakt. Okej, här ska vi inte avrunda. Återigen, rita. Det här begreppet liksidig triangel måste man förstå. Det betyder att alla sidor är lika. Jag försöker rita det så gott jag kan här. Okej, så den sidan är 6 cm. Den är 6 cm och den är 6 cm. Sen måste man också känna till begreppet höjd. Det är någonting som går vinkelrätt. Så där, från basen upp till högsta punkten, det är höjden. Den kan vi kalla för H. Och den ska vi räkna ut. Nu råkar det vara så att eftersom den här är liksidig så delar den också den här sidan mitt i tu. Så den biten här är 3 cm. Och vips har vi 2 sidor i en rätvinklig triangel. I den här rätvinkliga triangeln som jag målar röd. Hypotenusan är 6 cm och kateten är H och den andra är 3 cm. Så på A här då, H i kvadrat, alltså katet i kvadrat plus 3 cm i kvadrat är lika med 6 cm i kvadrat. H i kvadrat är lika med 9. H i kvadrat plus 9 cm är lika med 36 cm. Ger att H i kvadrat är lika med, då tar jag bort 9 på båda sidor. Okej. H är då lika med plus minus roten ur 27. Och eftersom det här är en sträcka så kan vi utesluta den andra roten i det här. Så att, ja, det är ett exakt svar. Höjden är roten ur 27. Nu ska vi beräkna arean och den ska också vara exakt. B, triangelns area, är basen gånger höjden delat på 2. Hela basytan här är 6 cm. Så det är 6 cm gånger roten ur 27 delat på 2. Jag behåller roten ur 27 för vi ska svara exakt. Det här uttrycket, om jag delar det med 2 så kan jag skriva det som 3 gånger roten ur 27. Och det är exakt. Och vad har de skrivit? På 14, roten ur 27 på den första och 3 gånger roten ur 27 på den andra. Sen ska man faktiskt skriva enhet också. Det har de inte gjort i facit. Sådär. Oj. Ja, och sen ska man inte slarva med enheten. Det där är ju kvadratcentimeter. Det är en area. Medan höjden är en sträcka. Det är 27 cm. En likbent triangel är sidorna 10 meter. 10 meter och 8 meter alltså. Ritar vi igen. Den ser ut så här till exempel. Nej, så ser den inte ut. Det spelar faktiskt ingen roll. Men vänta, jag ritar den ändå lite mer realistisk. De här långa sidorna här, den är mer så här. De är 10, 10 och den här är 8. Så. Och den är likbent. 2 av benen är lika. Beräkna arean av triangel både med ett exakt värde och med ett avrundat värde. Och för att kunna göra det så måste vi ha höjden. Det är samma princip som tidigare. Och så den här kommer dela triangeln eftersom den är likbent mitt i tu där. Så den här kommer bli 4.
Och då har vi Pythagoras sats igen som säger att, jag kallar den här för h. H i kvadrat plus kateten i kvadrat är lika med 10 i kvadrat. H i kvadrat plus 16 är lika med 100. Jag tar bort 16 på båda sidor. Och får då att H i kvadrat är lika med 84. H är då lika med roten ur 84. Okej, vi behåller det. Men jag ska ändå kika vad det blir, för jag är lite nyfiken. För har jag fått ett värde, roten i 84 ska ju vara lite mindre än 10 som är den längsta sidan. Ja, det är 9,16 ungefär. 9,17. Okej. Arean. Triangels. Area. Exakt. Är basen gånger höjden delat på 2. Alltså 8 gånger höjden roten ur 84 delat på 2. Okej, hur skriver jag det här uttrycket exakt? Jo, jag skriver det som 4 gånger roten ur 84. Och arean avrundat. Ja, då räknar jag helt enkelt ut vad det där blir. Och roten är 84 i den här slott, så det där är ungefär 36,666. Och de har inga decimaler alls. Jag skriver faktiskt 37 kvadratmeter. Här ska det också vara ett litet kvadratmeter. Ja, vad har de svarat i facit? 15. 4 gånger roten 84, 37 kvadratmeter. Okej. Hur lång är sidan AC? Den här sidan. Ja, det är hypotenusan i den här triangeln. Där vi har en sida. Det hjälper oss inte så mycket. Men vi kan ju faktiskt räkna ut den här sidan. Genom att vi vet att det där är 16 fram hit. Och om vi kan räkna ut den här sträckan som är kvar. Så får vi hela den sidan. Och den där sträckan som jag nu kommer rita. Den jag ska räkna ut kommer jag rita blå. Den är ju en del i en triangel där vi har två andra sidor, hypotenusa och katet. Så vi börjar med att räkna ut den här sträckan. Den ena kateten i den blåa triangeln. Vi kan kalla den för x. X i kvadrat plus 12 i kvadrat. Det är kateten, är lika med 15. I kvadrat x i kvadrat plus 144 är lika med 225, då blir det 15 x 2 225. Då tar vi bort 144 på båda sidor. X i kvadrat är lika med 81. Det är en jämn kvadrat. Och vi använder bara det positiva värdet 9. Och då vet vi att hela den här sidan här nere är 9 plus 16 lika med 25. Så nu har vi en triangel som är, vi har båda kateterna och då kan vi räkna ut hypotenusan. 25, jag ritar den svart här nu som ni ser, den här triangeln.
Så. Så. Och här är hypotenusan som vi ska räkna ut. Vi kan kalla den för H. Då vet vi att 12 i kvadrat enligt Pythagoras kan man ju skriva som man vet. Plus hela den här i kvadrat. 25 i kvadrat är lika med H. I kvadrat 144 plus 625. Det är H i kvadrat. Och det är 769. Och då måste hypotenusan vara roten ur. Ja, vi ska svara exakt. 769 meter. Det är vad den är exakt. Jag är lite nyfiken på vad det är, så jag slår också det. 27,7. Ja, det är ju rimligt, för den måste vara längre än 25. Så jag skriver det. Men där är svaret exakt. Uppgift 16. Roten är 769. Gå vidare. Beräkna konens höjd. Höjden är ju det här. Och ni ser att det är en katet i en rätvinklig triangel. Och där har vi hypotenusan i 40 cm. Den ena kateten här är hälften, det är ju radien, så den är då 15 cm. Eftersom diametern är 30. Så då blir höjden H lika med. Vi skriver inte så, vi skriver så här. H i kvadrat plus den andra kateten i kvadrat är lika med 40 i kvadrat. Så nu räknar vi ut det. H i kvadrat plus 15 i kvadrat. Plus 40 i kvadrat. Eller är lika med 40 i kvadrat. Jag tar bort 225 på bägge sidor. Jag får att H i kvadrat är lika med 1375. Vilket ger att H är lika med roten ur 1375. 1375. Och det är ungefär, här ska vi inte svara exakt, men vi ska svara med enhet, ungefär 37 centimeter. Är det rimligt? Ja, den måste vara kortare än hypotenusan och den ska vara längre än radien. Då kollar vi på pyramiden. Här ska vi beräkna volymen. Och volymen på en pyramid är basytan gånger höjden, och så glöm inte att dela med 3. Om ni inte delar med 3 så får ni volymen på ett rätblock. Basytan är det här. Och den är 5 cm gånger 5 cm som är 25 decimeter. 25 kvadratdecimeter. Men vi har inte höjden. Och höjden är ju en del i en rätvinklig triangel igen. Den där. Där ena kateten är 2,5. Eftersom hela sidan här är 5. Då är vi halva 2,5. Och så vet vi även hypotenusan, den är 8. Så
Vi kan kalla den här för X, trött X. Nej, vad säger jag? Den vet vi. Vi kallar den här för H, för det är höjden vi håller på med. H i kvadrat plus 2,5 decimeter i kvadrat. Är lika med 8 decimeter i kvadrat. Och då får vi att H i kvadrat är lika med 6,25 är lika med 64. Och sen tar jag bort 6,25 på båda sidor. Minus 6,25. 57,75. Och i kvadrat är lika med 57,75. Kvadratdecimeter, eftersom det är det. Och det ger då att H är lika med roten ur det där. Jag får en massa decimaler här. 7,59. Jag vet inte hur pass kinka de är. Om man kan skriva 8, det är en bit ifrån. Jag skriver 7,6 decimeter. För då vet vi här uppe i formen nu att vi har 25 kvadratdecimeter gånger 7,6 decimeter. Delat på 3. 7,6 gånger 25. 190 delat på 3. 63,333. Så ungefär 63 kubikdecimeter. Som också är 63 liter. Det står nog inte i facit, men det är bra att veta. Och kornens höjd här sa vi var 37 centimeter. Vi kan kika. 17, 37 centimeter. Uppgift 18 tycker många är svår. Så då gör vi den. Här ska vi beräkna strutens volym. Svara i liter. Struten är en kon. Och formen för en kon är basytan. Gånger höjden. Delat på 3. Det är volymen. Basytan är cirkelns area här nere. Det är basytan, stora B. Så vi kan börja med att räkna ut den. Och det får man genom att ta radie gånger pi. Och radien i det här fallet är 12 eftersom diametern är 24. Så 12 i kvadrat gånger pi är stora B. Och det är 144 gånger pi. Och jag får svaret i kvadratcentimeter. Jag använder pi som 3,14. 452,16. Jag behåller decimalen här för att avrunda sen på slutet. Så basytan, man ska alltid göra så där för att det kan bli stora avrundningsfel om man börjar avrunda varenda beräkning man gör innan man får fram ett svar. 452,16 kvadratcentimeter. Sen måste vi ha höjden också. Och höjden är vinkelrätt. Så här. Och det kommer nu bilda en triangel. Sådär. Där vi vet hypotenusan här. Den är 25 och vi vet den ena kateten, den är 12.
som är halva diametern, alltså radien. Och då kan vi få fram höjden h som h kvadrat med hjälp av Pythagoras sats plus 12 kvadrat. Det ser nästan ut som ett n där. H kvadrat plus 12 kvadrat är lika med 25 kvadrat. Och så räknar vi ut det. Det här är 144, så jag tar bort 144 på båda sidor. Och får då att h i kvadrat är lika med 25 i kvadrat som är 625 minus 144. Roten ur måste jag sen ta. Vänta, jag tar det stegvis. Det är lika med 481. Och då ger det att h är lika med roten ur 481. Det är ungefär, så behåller jag mina decimaler, 21,93. Som jag nu ska räkna ut volymen, så får jag då 452,16 kvadratcentimeter gånger 21,93 centimeter. Och så delar jag det på 3. Det är 1305 om jag avrundar. Jag vet inte om det syns här, men volymen är lika med 3305, vad då, kubikcentimeter. Och det är inte samma sak som liter. Ska vi göra om det till liter, så antingen kan man göra om allting till decimeter i början av uppgiften, eller så omvandlar man här och förhållandet, alltså vi vill göra om det till kubikdecimeter, för att en kubikdecimeter är en liter. Det ska man känna till. Och då kan man tänka, om man inte vet omvandlingen mellan kubikcentimeter och kubikdecimeter, så kan man tänka sig att man har en kubikdecimeter. Alltså sidan är en gånger en gånger en decimeter. Och det är samma sak som 10 centimeter gånger 10 centimeter gånger 10 centimeter. Så det är alltså 1000 kubikcentimeter. Så genom att dela det där med 1000 så får jag det kubikdecimeter. Och det är 3,305 kubikdecimeter som är lika med 3,305. liter. Och det är svaret på A. Nu måste jag sudda här för att göra B. Jag skriver här så att jag vet vad jag har räknat ut. Så. Under tiden jag suddar så ritar ni en snygg kon i uppgift B. Alltid bra att rita av figuren som man ska beräkna. Jag kan behålla den där hur man räknar volym. Det är ju basytan igen. Gånger höjden delat på 3. Så du behöver få fram basytan och du behöver få fram höjden. Jag tänker mig den här gången att vi direkt räknar, gör om det till decimeter. För det är ganska många centimeter här och då kan vi få ut det i lite direkt. Så det här är ju 21 decimeter. Och det här är 8 decimeter. Okej, basytan, stora B, det är en cirkel. Och om diametern är 8 så blir
radien 4. Så den är lika med, det var inte så snyggt att rita, skriva lika med, men jag skriver 4 uppe till 2 gånger pi. Och svaret i kvadratdecimeter då, 16 gånger 3,14. Det är ungefär, eller det är exakt faktiskt med 2 decimaler, 50,24 kvadratdecimeter. Då vet vi basytan. Nu ska vi ha höjden. Den går i vinkelrätt från basytan upp till högsta toppen. Och då får vi en rätvinklig triangel så här. Där vi vet hypotenusan. Och vi vet att den ena katetern här är 4 decimeter. Eftersom diametern är 8 decimeter. Så då använder vi oss av Pythagoras. Vi skriver H här. H i kvadrat plus 4 i kvadrat är lika med 21 i kvadrat. Sen tar jag bort 16 på båda sidor. Då räknar jag ut 21 i kvadrat. 441 minus 16. Det är lika med 425. Och då blir H roten ur 425. 425. Det är ungefär 20,6 decimeter. Den är bara lite mindre än hypotenusan som är 21 decimeter. Okej, då kan vi räkna ut volymen. Basytan 50,24 kvadratdecimeter gånger 20,6 decimeter och så delar vi det med 3. Gånger 50,24 delat på 3 och då får jag ungefär 345 kubikdecimeter och det är ju lika med 345 liter. Så svaret på B är 345 liter. Ska man helst skriva läsligt också. 345 liter och svaret på A är 3,3 liter. Jag tycker vi avrundar den. Oj. Eller 3 liter till och med skulle kunna skriva. Svar. Det finns inte en enda decimal i fall. 3 liter och den andra var 345 liter. Och i facit så skriver de på 18. Nej, de har inte gjort om det till liter. De skriver 3307 kubikcentimeter, alltså 3,3 liter. Och på B så skriver de, där har de avrundat 345 liter. Okej, sista uppgiften om Pythagoras. Och det här skulle jag hävda är en A-uppgift. Det är lite kul att det kommer sådana emellanåt. Och det som är A i den här uppgiften är att komma på hur man ska göra. Själva uträkningarna i sig är inte så svåra. Jag ska ge lite tips. Och sen tar jag en kopp te och sen får ni fundera. Som vanligt, rita bild. Rita av den här figuren i en bok. Det är en flicka som gungar och frågan är hur högt över marken. Alltså här, hur högt har hon kommit här? Och vi har lite mått utsatta här. Och vi har ju jobbat med Pythagoras så man kan ju tänka sig att man använder det i den här uppgiften. Något som inte är uppenbart som jag tycker är viktigt är att ni ser att den här kedjan här som hon gungar i. Ända ner hit, den är 350 centimeter, alltså 3,5 meter. När hon rör sig uppåt så här så kommer vi till punkten B här.
Och den här är ju samma kedja, så den där är likbent med den. Så den här är också 350 centimeter. Det var en ledtråd. Men det hjälper oss inte kanske, för att ni tycker att den här är ju krånglig. Den är inte rak här, det blir ju ingen triangel. Det är ju en båge. Mm. Men vi skulle ju kunna göra en triangel så här. Rakt av så där. Jaha, varför ska vi göra det? Jo, om vi tittar i figuren nu så är den här delen av kedjan ner hit. Och höjden här. Tillsammans är ju det hela den här sträckan. Som är 400 centimeter. Och det betyder att om jag får fram höjden här. Ja, den ska jag inte också kalla för höjd. Vi kallar den för x. Om jag får fram x här. Då tar jag ju bara 400 minus x. Och så får jag fram höjden där. Och då har jag löst uppgiften. Så nu gör ni det medan jag tar en kopp te. Okej, har ni löst den? Ja, vi kollar tillsammans här vad det blir för uträkningar. Okej, den rättvinkliga triangeln har vi sidan, om jag ritar upp den här på sidan. X. Ja, och då kanske någon funderar, men den här nere, den här sträckan här. Ja, den vet vi, för det är ju den här. Den är 200. Vi vet ju på tenusan den är 350, men vi vet inte x. Så x i kvadrat plus 200 i kvadrat är lika med 350 i kvadrat. X i kvadrat plus 4, 1, 2, 3, 4, 0 va? Är lika med, ofta där får jag slå på räkna. Och sen subtraherar vi 40 000 från båda sidor. Då får du att x i kvadrat är lika med 82 500. Vilket ger att x är lika med roten ur. Ungefär 287 centimeter. Och då måste h, den här sträckan här alltså, h var lika med hela den här sträckan. 400 minus 287. Och allt det är centimeter. 113. Mm. 113 centimeter. Så flickan kommer 113 centimeter över marken när hon är som högst i gungan. Facit skriver om 113 cm cirka. Och det var den sista uppgiften med Pythagoras på röd kurs där. Nästa moment blir rymddiagonalen.